hejsan, vet du vad? Lucky Wheel. Alltså, jag fick VIP-status på det här kasinospelet. Four Kings Casino and Slots. Så jävla nice. Ni kan kolla den här videon här. Den videon på min YouTube. Ola Mar Mission, och en länge sedan. Det var kul alltså. Ska bara komma upp in. High rollers också. High rollers. Luxury valet and concierge services are available to VIP members. Indulge. You deserve it. Yes, I will do. So nice. Jag förlorade 2000 chips. Jag spelade krig och blackjack. Jag förlorade båda gångerna. Nej! Nu ska jag spinna Black & Wheel på Guitar Nine. Spinn så! Vad får vi idag? Det blir en ny LP, gissar jag. Inget jag behöver. Jag behöver det där för jag kan fixa det. Race. Triple cash, triple RP race. Easy. Hörru, varför är du på dig? Tänk om jag hade lika mycket chips på det här kasinospelet som jag har här. 5 miljoner. Jag har bara 79 000. Chips där någonting på kasinospelet. Men här har jag mycket mer. Vilket jag har. Jag har nyss börjat på det. Jag får spela upp mig. Det var dagens kvällens lakoin. Det blir inte bus.